Mika Karlberg. Jag står här på Hills Golfklubb och jag tänkte visa lite hur jag tänker på lite längre puttar. Självklart tar jag ut en linje precis som vanligt, men skillnaden är också att jag fokuserar mer på mitt tempo i min puttning. Kolla ner på bollen på min putter, en övningssving och sen en till när jag bara tittar mot hålet för att känna av längden.